Linus, till slut 3-2 seger i Skandinavien kväll, vad säger du om den här vinsten? Nej, men det är otroligt skönt att vinna. Tycker vi börjar otroligt bra i första perioden och sliter och jobbar extremt bra, men sen så tappar vi lite och så där, men vi lyckas ändå sy ihop matchen här på slutet och ta 3 poäng, så att det är fantastiskt skönt. Det blev ju absolut drama på slutet. Modo kom ju fatt 2 mål och sen är ju nära ett sista. Vad händer där? De trycker på såklart, som man gör när man ligger under. De är tvungna att göra mål. Det handlar väl egentligen om att vi ska fortsätta spela vårt spel och inte låta dem komma in i matchen som det gör. Men vi hittar ett sätt att vinna idag ändå, och det ska vi ändå vara nöjda med. Det sättet innehöll 2 mål från dig. Det blev även matchens lirare. Berätta om din match ikväll. Det var väl inga graciösa mål så liksom, utan de studsade lite här och var och in i mål, så att ibland så studsade det rätt helt enkelt. Men ganska skönt ändå. Ja, men det är alltid kul att göra mål. Om du ska flytta fram en annan lagkamrat ikväll som du tycker gjorde en extra bra match, vem tar du fram då? Ja, men Lasse i målet gör ju en fantastisk bra match. Han har många fina räddningar som håller Modo bakom oss idag. Så att, vi ska vara glada att han stod i kasten idag.